Vi ska titta på en tredje partsleverantör här av designmallar, SP Design. En mall som ser ut till exempel så här. Vi öppnar den i Photoshop. Så det första vi gör är att ta bort de här siffrorna. Här är de här blomsterprylarna och i den här gruppen så ligger själva maskerna. Här nere har vi bakgrundslagret som innehåller någon vektormask, så den tar vi bort. Så jag tar bort den här gruppen också. Och med de här maskerna markerade så trycker jag på Save Template. Då kommer den att fråga om den ska döpa om namnen på hålen så att det passar Pro Album Designer. Sen gör den en analys av geometri och symmetri och ger ett förslag. Den ser att det finns fyra stående hål, ett liggande och ett kvadratiskt hål. Den ser att den här templaten kan användas även om man vänder mallen horisontellt. Vertikalt ser den likadant ut. Och det enda jag ska göra här, jag ska byta till nummer 9 innan jag trycker save. Ja, jag har ju redan gjort det här förut så att vi skriver över den här gjorde nyss. Så, då är den klar och då går vi tillbaks till Bridge. Titta på några exempelbilder, jag har redan valt ut. Fyra stående, en liggande och sen en tillliggande som kommer att passa i det där kvadratiska hålet. Ett kvadratiskt hål kan jag acceptera liggande eller stående bilder också. Så Make Album Spread. Här ser vi det nya template då, som går att spegelvända horisontellt. Jag har redan satt min template folder till den här katalogen, det är därför jag får de här förslagen. Jag vill ha svarta ramar på bilderna. Jag vill ha, jag kan börja med en vit bakgrundsfärg. Mallen öppnas, skalas om till en sal 1919 som jag hade valt där. Bilderna läggs ner i hålen och sen lägger den på ramar och vit bakgrundsfärg. Och det enda som vi behöver göra här det är att flytta en bild här lite grann till höger. Jag brukar använda Shift och sen piltangenterna för att slippa röra bilden vertikalt i det här. Som vi vill då så kan vi ha en annan bakgrundsfärg. Och mycket mer behöver vi inte göra på den här sidan utan det är klart.